Hallå, välkommen till FireMike öppna paket. Här har vi ska ta upp idag. Trodde jag i alla fall. Vi får ta till andra metoder. Se vad vi har här inne. En snöbollsmaker. Det är ju bra att den kom nu när snön har försvunnit totalt. Men det kommer lite nytt år. Så som ni ser så är det då med fotboll. Så man får runda fina snöbollar i form av fotbollar. Och den fungerar rätt bra verkligen som. Så att vi hoppas att vi kommer lite mer snö. 10 av 10, lätt. Hej hej!